I detta vandringstips ifrån Tjolöholmshalvön ger vi oss ut på en vandring i Storeskog och på Tjolöholms slottstigar. Här befann vi oss på en av de stigarna. Nu kollar vi den mycket fina kartan som visar dessa stigar. Vi följde Mikkel Rävs skogsstig, den rödmarkerade, härifrån och hit upp till utsikten nummer 13 på kartan. Sedan vidare ner till blåmarkerad stig, den kloka Ugglans havspromenad, som vi följde helt fram till badstranden nedanför slottet. Och så befann vi oss uppe på strandängsutkiken. Härifrån hade man en fin utsikt över fågeltornet men Näsbofjorden. De här Tjolöholms slottstigar var precis i våran smak. Antingen gick man på sköna skogsstigar eller tog sig fram över bergen. Vill ni se påfågelfjärilar? Nu ser ni det antingen ni vill eller ej. Nu skulle vi ta oss upp till utsikten på Flaggberget. Man följer då mestadels en svart led. Sådär ja, det där var väl inte fy skam. Och då syftar jag till utsikten. Kom solen. Ja, det gjorde den och nu tog vi oss vidare till Storeskog, där bortåt. Där nere ser vi parkeringsplatserna och slottsbutiken och längre bort Kungsbackafjorden. Ja, det cirkulerade åskväder runt omkring när vi gick i Storeskog, i alla fall till en början. Regnkläder hade vi inte med, vi förlitade oss på turen. Hör du att det knakar? Enligt en norsk naturlära ska man uppsöka ett högt träd vid åskväder. Nej, det ska man inte göra. Men farsan har en norsk barometer hemma. Ni har säkert sett en sådan. Det är egentligen bara ett snöre som hänger på en spik. Är snöret blött, då är det regnväder. Hänger snöret vågrätt, ja, då är det blåst. Är snöret borta, då är det storm. Ja, som ni säkert redan har sett så var vi på gång igen. Det var uppehållsväder. Här kom vi fram till en informationskarta. En sådan hittar man i stort sett i alla stigkors och stigskiljen. Den här dagen hade vi bestämt oss för att följa den silverfärgade jägarens stig hela vägen runt. Vi befann oss här och följde nu jättesköna stigar upp till ett utsiktsberg här. I vanliga fall brukar vi följa grevens runda, den gröna. Jaha. Vandringslederna här i Storeskog, eller ja, överhuvudtaget runt slottet, är riktigt fina och är för mig en favoritplats att vandra på. Jägarns stig som vi gick, den är ganska lätt. Grevens runda är lite mer kuperad, men bara lite.
Och så kom vi fram till Utsiktsberget. Inne i viken där borta kan man skönja slottet. Jag hjälpa. Hela rundan gick på sköna stigar. Eller ja, alla stigar i Storeskog går på så att säga riktiga stigar. Jägarns stig är 5,5 km och rundan vi tog förut på slottstigarna beräknar jag är ungefär 3. Och det betyder då att följer man detta vandringstips till punkt och pricka så går man ungefär 8,5 km. 8,5 km i underbar natur.